har jag Emil hette han. Sing du den här sing. Ja. Tja allihopa, välkomna tillbaka till kanalen och till ännu en vlogg. Idag blir det inget fiske, vi ska köra en liten special eller vad vi kallar det. Vi kör en vlogg där jag kommer gå igenom mina favoritbeten och tekniker som jag tillämpar under respektive årstid här under året. Och även lite utrustning och tekniker och sånt där. Och häng kvar till slutet av videon för vi kommer även köra en liten tävling slash utlottning. Något sånt. Så häng kvar! Så ni inte missar det så får ni vara med och tävla om lite saker. Säger jag. Jag ser väldigt mycket fram emot det här året, den här våren framförallt. Dels har vi ju abborrfisket, vårfisket efter abborre. Sen nu när isarna ligger ju fortfarande, det börjar bli dåliga nu. Men när de släpper strax efter så kommer jag försöka ge mig på lite gäddfiske på Vänern. Jag kommer filma väldigt mycket nu. Jag kommer köra en review på min båt, HR460 Fishing. Och lite sådana saker. Så närmaste årstiden vi har framför oss här nu är ju våren. Och jag gillar verkligen vårfisket efter abborre. Trots att det är trögt många gånger. Det är väldigt långsamt fiske. Men just det långsamma fisket har jag, ni som har följt mig har ju sett att jag har ju faktiskt anammat det nu. I och med att jag har tryckt in Ned i min arsenal. Ned rigfisket eller Ned-fisket som man säger. Och så jag har nog aldrig sett fram emot vårfiske så mycket som jag gör i år. Jag har ju oftast bara jiggfiskat väldigt långsamt. Och det funkar ju också bra, ska jag säga. Men just med Ned så känns det ännu mer att man är ännu mer giftig som fiskare. Gift, ja. Eller hur man nu ska uttrycka det. Men just i jiggfisket på våren, traditionellt jiggfiske, så gäller det att fiska långsamt, det vill säga långsam hemtagning. Låta betet ligga på botten mycket. Ofta så kommer fisken och plockar upp betet. Åh, ursäkta. När den ligger på botten. Och beten då, jag tänkte egentligen gå igenom mina 10 favoritbeten om man kan säga. Men vi gör det under tiden här så kanske vi kan köra en sammanfattning i slutet av videon. Vi får se hur det blir. Men beten på vårfisket som jag tycker funkar på vårfisket är Piggy Shad. En av mina favoriter är finska shakerbait som gör dem. De funkar alltid. Alltså oavsett årstid, oavsett hastighet och allting. Det fiskar väldigt bra långsamt. Sen har vi då också Mollix RT-kärd. Ett riktigt fint bete. Som funkar också väldigt bra. Fiskar bra långsamt. Och mycket stor fisk jag tagit på de här. Så har vi ju även Slim Shaddy. Det här är ju den traditionella abborrfärgen om man säger. Mycket fin jigg. De funkar alltid bra. Sen måste jag också slå ett slag för, jag har fått lite beten av Intertackle och det här är Duo. Duo International och det här är Realis. Jag tror det här är Duo. Jo det är det, Duo International. De här är ju sjukt heta. Jag tycker de ser sjukt heta ut faktiskt. Och framförallt på våren så, ja, de tror jag på. De kommer jag prova mycket. Vanligt traditionellt jiggfiske är ju, det är ju det jag har fiskat absolut mest på under mina vårar när jag fiskat abborre. Och ja, det är då jag har tagit de allra största skulle jag säga. Men, som sagt, en annan teknik nu som jag har implementerat som ni har sett. Om ni har följt mina videos, några videos tillbaka i alla fall. Är ju nedfisket. Och då har jag lite grejer här. Vi gör en sån här cool grej då. Jesus! Fy fan vad dåligt. Jag var bara tvungen att prova det där. I alla fall. Skål på er, kaffe här. Här har vi lite nedbeten. Och ja, de här framförallt är jag taggad på. Det finns så mycket, mycket heta nedbeten. Och många, många olika sorters maskar, man tänker ju att det är ju bara en mask. Men det är olika former, olika skärtar. Det är liksom olika dofter på dem. Och sen, ja, olika tjocklek, längder, allt möjligt. Så det är ju som vanligt inom abborrfisk, man får se vad som funkar för dagen. Men här är några av mina favoriter som jag kommer köra i alla fall. Och det är då, börja med Seaman Finesse Worm.
kan visa här. Så ser den ut i alla fall. Ser egentligen ut som vanliga maskar. Och ja. Den här är ju rätt smal. De har också Siemens Finesse TRD. Siemens Finesse TRD tror jag den heter. Jag kommer inte ihåg riktigt. Också mycket bra. Den är lite tjockare, lite kortare. Men gör sitt jobb lika bra ändå. Skulle jag säga. Här har vi också en favorit. Den här är väl inte flytande vad jag vet. Jag brukar ofta köra den på en shaky head. Och det här är Missile Baits Quiver. 4,5 tum tror jag att de är. Också en spännande färg. Jag gillar den här lite grönaktiga färgerna också. Förutom Junebug, om man säger. Så Missile Baits finns på borrbutiken. Det mesta här finns på borrbutiken och grejer som Intertackle har skickat till mig. Sen har vi också ytterligare från Mollix. Stickflex heter de. Det ser väldigt intressanta ut. Ja, ser ut som en liten, vad ska man kalla det, igel. Och den liksom räfflad. Häftiga grejer. Också elastisk. Då har vi kommit till sommaren. Och sommaren är ju en helt underbar årstid att fiska. Dels för att jag har upptäckt jerkbaitfisket på sommaren. Och satan vad roligt det är. Det är så kul med huggen. Och det är så effektivt. Och det är, jag blir helt... Jag älskar det. Jag längtar verkligen i sommaren. Nästan uteslutande bara för att kunna jerka. Men vi börjar så här. Det går att jiggfiska på sommaren med traditionellt jiggfiske. Och när jag gör det, då är det vanliga, vad ska man kalla det, kedjiggar, stora paddlar och sånt. Och jag vill ju gärna fiska vid grynner. Jiggfiska alltså mycket frivattnet på sommaren. Men kan även fiska över grynner, så kan du dunka jiggen på botten på grynnan, om man säger. Vid branter och runt och i gräs. Vi snackar alltså insjöfiske nu, eftersom det är det jag fiskar. Och har du alla tre, det vill säga gräs, grynna och en brant, då är man nästan hemma. Så jiggfiske funkar även på sommaren. Men vi kommer till grejen som är the grey. Kan man säga så? Nej, kan man inte. Vi kommer till grejen som är grejen, som man säger. Och det är jerkbaitfisket. Och då har jag en solklar favorit. Jag skiter i vad folk säger eller någonting. Jag har en solklar favorit. Och det är Sixth Sense Provoke 106X. Heter den, ja, precis. Fiskar så mycket med den att jag borde veta vad den heter. Men ni vet ju hur jag är och namn. Sixth Sense Provoke är otroligt fint jerkbait eller wobbler. Vissa, den här har ju sked, så vissa kallar den wobbler. Jag skiter i vad vi kallar den. Jag jerkar hem den i alla fall och det funkar hur bra som helst. Och den finns i massa olika färger. Ja, naturtrogna. Mycket, jag gillar ju fiska naturtroget. Alltid. Många fina färger på de här. Finns det några som är liksom fjällade. Ja, som är fjällade om man säger. Kostar en tia mer eller någonting. Sen har vi också, som jag fiskar väldigt bra på, är ju Duo Realis. Eller Realis, eller vad man ska kalla det. Det är också jerkbait. Fiskade väldigt bra på dem i början på sommaren faktiskt. Och Duo har även, de har ju Cranks. Också funkar bra. Här har en lite större jerkbait. Sen har vi då även Baker Lures, ett amerikanskt märke, lika som Sixth Sense. Så de här kommer jag köra väldigt mycket under sommaren. Och funkar inte det så kör jag Chatterbaits. Den här är från Noike eller vad vi ska kalla det. Och Chatterbaits kan man köra som de är. Det är ju en silikonkjol med krok och ett blad som vibrerar när man vevar hem det. Jag brukar aptera
aptera. Jag brukar trycka på en jig i lämplig storlek mellan 7 och 9 cm. Brukar funka bra. Också på sommaren funkar ju till exempel vibrationsbeten. Det här är ett Astrovibe. Och jag... Det här är det bästa vibrationsbetet jag fiskat med. Jag har ingen spons eller något av de här. Men det struntar jag i. Jag tänker vara ärlig. Det här är det absolut bästa vibrationsbetet jag fiskar med. Astrovibe. 5,5 cm. Det här är nog 4 cm tror jag. 5,5 cm har gått absolut bäst för mig. Men det finns många andra. Vi har Sakura. Ni får gissa vilka som är Sakura. Det är den ni håller i där. Mycket fint vibrationsbete. Vi har FKP-gear. Och här har vi... Kan ju inte bara vara jag som har det problemet. Här är ju Sixth Sense också. Som har... Mycket effektivt på sommaren. Och sen har vi då Spintails. Och vi har vanliga spinnare som är otroligt... Sportfiskare. Fiskar ju inte med spinnare för att det är ju inte coolt och sånt där. Sånt där jävla trams helt enkelt. Spinnare är otroligt effektivt. Så jag vet inte varför man inte skulle fiska med spinnare. Då ska jag nämna också att jag fiskar inte speciellt mycket med spinnare. Jag fiskar med jerkbait och shadowbaits. Men vill man åka ut med barnen till exempel och ha fisk. Ställa sig inom vass på sommaren. Spinnare är, det är go-to-bete skulle jag säga. Det är nappgaranti. Jag säger nappgaranti nu, det är nappgaranti. Vet ni vart ni ska fiska så är det nappgaranti. Också en grej, icke att förglömma, jag har inte fiskat jättemycket med det. Patrik på bollbutiken har fiskat lite mer med det. Men det är alltså soft jerks. Och det ska jag köra mycket mer detta år. Otroligt effektivt på sommaren också. Som sagt, jag har inte fiskat så mycket med det, men jag har sett andra och Patrik har fiskat mycket med det. Så det är sommarfisket. Och under sommaren då fiskar jag, som jag sa... Gärna över gräs, vid grynner och i frivattnet vid branter. Men framförallt gräs. Jag vill jättegärna ha gräs när jag fiskar på sommaren. Då där gömmer sig allt. Tidig sommar, skulle säga juni, funkar kräfta bra. Och även sensommar funkar kräfta bra också, skulle jag säga. Under sommaren där har jag inte haft speciellt bra fiske på kräfta. Jag har inte fiskat jättemycket med kräfta ändå. Men någon gång har kräftan funkat. Tidig sommar och sen sommar. Och på sommaren skulle jag föredra att fiska väldigt snabbt. Man kan nästan inte fiska för snabbt på sommaren. Jag vet, många gånger har jag vevat in som en tok för jag ska byta bete eller någonting. Och så pang så hugger det. Och riktigt coolt för det första. Men så, man kan inte veva för snabbt. Och ställen jag letar förutom med branter och gräs och sånt är vatten i rörelse. Det vill säga grynner, det är också vatten i rörelse. Lite strömmande vatten om det finns. Och... Om jag jiggar så fiskar jag jiggar inte mycket djupare än 6, kanske 7 meter. De håller sig ofta i frivattnet på sommaren skulle jag säga. Och jag vill gärna ligga över fisken då. När jag jerkar så kan jag ligga, alltså det spelar ingen roll hur djupt det är. Jag har jerkat där det är 20 meter djupt. De jagar ju rätt ytligt i frivattnet. Återigen frivattnet, jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu. Men jerka med Sixth Sense som går på som mest 1,8 meter ungefär. Över 20 meter djup och någon stiger och tar den då. Då kommer vi in på höstfisket. Och höstfisket är ju ofta väldigt rolig. Framförallt tidig höst efter abborre. Och då är det ju traditionellt jiggfiske. Skulle jag föredra då. Fisken är ofta, den är ofta fortfarande rätt utspridd i början på hösten. Betesfisken är, de har inte klumpat ihop sig. Abborren har inte klumpat ihop sig. Men lite närmare botten, lite djupare brukar jag jiggfiska då. Branter, flata bottnar, hårda bottnar skulle jag säga. Hårda bottnar är viktigt. Det kan ju vara gräs på hårda bottnar med. Alltså bergsparti med gräsfläckar eller vad man säger. Mycket heta områden. Men traditionellt jiggfiske... Lite långsammare om man ska jerka skulle jag säga. Lite längre pauser. Inte lika hetsigt som på sommaren. Och så Ned. Ned funkade ju bra för mig på hösten. Ned känns som det funkar när som helst. Jag har inte fiskat på sommaren. Men jag har ju sett profiler som fiskar Ned på sommaren. Med mycket gott resultat. Hösten som sagt. Traditionellt jiggande. Kedjiggar. Lite djupare.
bottenknack, men var inte rädd att ta upp betet högt och sen låta det dala. Hastigheten, ja, får man väl prova det fram. Ibland är de kinkiga, de är väl alltid mer eller mindre kinkiga, men hösten känns ändå, hösten och våren känns ju som att då får man verkligen, funkar inte det ena så måste man verkligen prova sig fram tätt, mycket tätare än på sommaren. Jag vet inte, det är alltså egna erfarenheter jag pratar om, så ja. Så det är väl det, så nu snabbt går jag igenom mina 10 favoritbeten under alla årstider kan man säga. Så tar vi lite snabbt utrustning sen, spö, rulle, liner och sånt. Och vi har då alltså Chatterbaits, bäst på sommaren. Vi har Noiki, naturtroget, lite ribbat, funkar året runt skulle jag säga. Jag har även fått på isfiske på de här. När jag isfiskar med vanlig jiggskall och de här. Vi har Ned med olika maskar. Här var den Finess 10 TRD Junebug. Och så har vi också Quiver på Shaky Head. Mycket Finess. Eller också Finess relaterat om vi ska säga. Vi har Mollix RT Shad. Vi har Piggy Shad. Och vi har Spark. Mikado Spark. Med bulkig kropp, stor paddel. Funkat bra på sommaren och faktiskt våren när jag fiskar mycket i Vänern efter Öborg. Vi har Duo Realis. Djupgående. Och vi har Provoke från Sixth Sense. Det är mina 10 favoritbeten as we speak, och det ändras ju 70 gånger om året. Men de som har hängt med mig längst är alltså Piggy Shad och Mollix samt Provoken. De har jag aldrig släppt. De andra är ju relativt nya för mig, men ändå blir favoriter, så att vi får se. Ge fisk, det gör de, det kan jag lova. Ja, då har vi kommit till utrustningen som jag kommer använda i år. Och vi börjar väl direkt, vi börjar med, vi kan kalla det mitt reservspö. Jag kommer inte skaffa så mycket nytt i år. Jag tycker jag har det jag behöver. Dock kommer jag skaffa ett nytt finesspö som kommer här när som helst egentligen. Och det är Dragon Pro Guide X. 1-10 gram, 215 cm. Vi börjar här i alla fall med min reserv. Combo eller vad man ska säga. Det är Obey Hurricane. Ett spö som jag köpte på AliExpress. Jag har en video. Skickar upp länk här. Så där kan ni klicka. När ni ser, så ser ni när jag testar den. En Pishifan Phantom-rulle. Så, som funkar otroligt bra. För priset. Men det blir som sagt min reservkombo. Eller kanske kajakombo. Det är rätt kort spö. 1,80 långt bara. Ja, det kommer åka med några gånger. Men som sagt, ett reservspö. Vi har här mitt main traditionellt jiggfiskespö. Och det är ett Bite Oblique Sweet Stick. 10-30 gram, 7,3 fot. Med, ja, det är en X-Fast aktion. Och det vill jag ha när jag jiggfiskar. Framförallt traditionellt jiggfiske. Hands down. Det bästa jiggspöet jag har provat hittills. Jag är otroligt nöjd med det här spöet. Jag älskar att jigga med det. Vanligt traditionellt jiggfiske. Otroligt känsligt. Känner minsta lilla pet och sånt. På den sitter en ABU Garcias Revo ALX. En gammal rulle. Jag har haft den många år nu. Men den gör sitt jobb. Jag har ingen anledning att byta helt enkelt. Jag gillar den. Ligger bra i handen. Kastar långt. Skitbra. Så absolut ingen anledning att byta. Så länge den funkar liksom. Det är traditionellt jiggfiske. Har jag den till. Oj, drog jag den i taket. Då får jag byta spänn då. Nej då, det klarar sig. Sen har vi mitt andra jiggspö. Mitt Shimano Poison Adrena. Det här har jag jerkat mycket med. Och det är helt underbart att jerka med. Det är, jag vet inte, kör mycket hårdbeten på det här. Jerkbaits, vibrationsbeten, cranks, jiggar även på det.
Och ja, riktigt grymt spö. 7-21 gram. Ja, ett grymt spö helt enkelt från Shimano. På den har jag en Shimano Curado 71 HG-rulle. Också riktigt grymt. Den här ligger ju helt perfekt i min hand. De är så små Shimano-rullarna, eller den här i alla fall. Så den här ligger... Ja, den är helt underbar i handen. Och ska nämnas nu också, jag kommer gå igenom det strax. På det här kommer jag alltså mestadels jerka. I år kommer jag dra på en flockrabonlina på den här. Som huvudlina. Och ja, göra som jänkarna gör helt enkelt. Det ska bli spännande att prova. Aldrig prova förut. Så det ska bli kul. Till mitt finessfiske så använder jag just nu Gunky Finesse Game 1-14 gram. 225 cm kan det vara det, om jag minns rätt. Kanske står det någonstans. Ja, skitsamma. Och på den har jag en Shimano Naski rulle. 2000 storlek, 2500, jag kommer inte ihåg. 2000 storlek. Och så länge sedan jag spinnfiskade nu, så jag minns inte vad jag har. Och den här rullen, gud vad god. Den kostar dryga 1000-lappen när jag köpte den. Och den är så skön. Alltså, rekommenderar den verkligen. Shimano, ingen sponsring eller något från dem. Men jag rekommenderar den här rullen. Riktigt skön. Och ska det bli en till rulle till mitt andra spö som jag nämnde, Dragon Pro Guide X, så lutar det nog åt en likadan faktiskt. Riktigt nöjd med det här. Och på de här spöna då så kommer jag använda i år Sunline-liner. Både fluorocarbon och flätliner och allting. Och på mina finessrullar framförallt kommer jag använda 0,13 millimeters dimension. Och 0,13... Jag har aldrig provat Sunline ska sägas. Och jag har hört jättebra om dem. Och Intertackle var så snälla och skickade en del linor till mig. Tack återigen för det. Det jag har hört om den här är bara gott. Men jag kan inte säga något än, för jag har inte provat dem. Så ha det i tanken. Ni kommer få se mina videos som kommer här. Jag kommer bara fiska med Sunline-linor nu. Och utvärdera dem. Och jag kommer vara helt ärlig med vad jag tycker om dem. Det är ingen snack om den saken. Men det jag hört om dem, både från vänner och ovänner höll jag på att säga. Men vänner och bekanta och andra, så är de grymt nöjda med dem. Och det här är en av få linor där faktiskt dimensionen stämmer. 0,13 låter ganska tjockt. Men det är de här, en lina som jag använde nyss. Från Pishifan till exempel, det var 008 och den är inte 008, den var 012 skulle jag säga minst. Så ja, 013, jag tror det här är, här stämmer dimensionerna och det 013 är tunnare än man tror. Så är det med det. Men i alla fall 013 på mina finessgrejer framförallt. 015 kommer jag ha på mina multirullar. Jag kommer köra FC Sniper fluorocarbon på jerkspöt eller hårdbetesspöt. Eller vad vi ska kalla det. 026 på den här. Fan, står det någonstans? Där. 026 mm dimension. Och som tafsmaterial på mina flätlinorna kommer jag köra Sunline Siglon 031. Är det mycket gädda så brukar jag gå upp till 0,45 till och med. Gör inte jättemycket skillnad på betet och så, vad folk kan säga, tycker jag. Men det är jag. Ni får prova själva. Men så är det med det. Det är det jag kommer använda i år. Och nu mina vänner, om vi kommer till det som ni förhoppningsvis har väntat på hela videon. Jag pratade i början om en tävling slash utlottning. Och det är alltså en utlottning av en hel del beten. Framförallt abborrjiggar. Eller uteslutande abborrjiggar ska jag säga. Jag har massa beten, mycket mer än vad jag behöver egentligen. Och jag tänker att jag kan väl lotta ut dem. Och då är det så här att jag tänkte köra en Q&A. Det vill säga en frågestund. Jag vill att ni ställer frågor till mig som handlar om precis vad som helst. Om mig eller fisket eller sådär. Och för att ha chans att vinna ett av de här betespaketen, så kommer det vara 4-5 paket ungefär. Med en hel del jiggar i. Så vill jag att ni ställer en fråga i kommentarerna till den här Q&A. Och prenumererar. Det är villkoren.
så är ni med i den här utlottningen om massa beten och sånt. Så gör gärna det om ni vill vara med. Jag skulle bli jätteglad. Det är alltid kul att prova. Alltid kul att svara på frågor om mig själv. Om ni vill veta mer och sånt där. Tänkte det passar väl rätt bra nu för att bli av med betorna. Men nu tänkte jag att det är slut på den här videon. Jag hoppas ni gillar den och att ni fick lite mer inblick i vad jag kommer använda i år. Det är inte jättestor skillnad mot förra året. Jag har bytt lina till Sunline. Kommer prova lite andra beten. Mycket från Noike. Jag vet inte. Jag vet inte hur man uttalar. Och så något nytt spö och sådär. Men annars är det i stort sett samma som förra året. Och som jag sa i början av videon så kommer jag även göra en review på min båt. Jag kommer göra en review på min kajak. Och jag kommer fiska mycket kajak, båt naturligtvis. Det kommer bli kajak, motorbåten, det kommer bli min eka, det kommer bli från land. Och jag ser så mycket fram emot det här året. Nu har jag 6 månaders föräldraledighet framför mig, som sagt. Så det ska också bli jäkligt gött att slippa tänka på jobbet. Förlåt, min chef. Men det ska bli så skönt att slippa tänka på jobbet nu. Och bara tänka på barnen. Och fisken naturligtvis. Så som sagt, jag hoppas ni gillar videon. Och gjorde ni det, klicka gärna tummen upp. Glöm inte heller att prenumerera. Och fråga mig något i kommentarerna för att vara med i den här utlottningen. Och tack så hemskt mycket för att ni tittar. Fortsätt gärna titta, jag kommer försöka filma så mycket, mycket mer i år. Jag tror att tillfällena kommer ges. Så därför säger jag så. Så häng gärna kvar på kanalen. Och tills nästa gång, skitfiske på er. Ha det så jättebra. Så ses vi i min nästa vlogg. All right, hej då!